Bön är inget önsketänkande, utan det är en kraftfull och kärleksfull interaktion med den levande guden och den heliga tronen rätt upp i himlen. Och där får du och jag vara, det är där vi lever när vi är i bön. Och bön, förutom att vara helt underbart, att få vara med Gud, tala med honom, så har det kraft att förvandla liv. Ditt liv, människor runt omkring dig och städer och nationer. Och när vi ber så händer saker i det fysiska och i det andliga. Och du och jag, vi får följa in den helige andes röst. Och det är profetiskt, vi ska tala om det idag. Så välkommen till Strömmar. Välkommen till Strömmar, och som sagt, idag ska vi ta någonting som jag verkligen älskar, och det är det profetiska i bönen. Att inte bara be och rabbla massa böner som kan vara fantastiska i sig självt, men att be ledd av den helige ande, att be in den helige ande vad han leder oss i, och be på ett sätt att det då rakt gör en åverkan i det andliga och i det fysiska. Be med auktoritet. För det har du och jag som kristna, som frälsta, som Guds söner och döttrar. Så har du och jag just det. För att den helige ande bor i oss och vi är upptagna till att vara hans söner och döttrar. Så amen för det. Nu kör vi. Och vi har ju med oss Christian Samuelsson, Johan Nilsson och Jan Sköld. Välkomna hit. Tack så mycket. Så fint att ha er här, bröder. Vad är profetisk bön, tänker ni? Ja, jag ska börja med profetisk bön. I Bibeln så står det just om att vi ska söka den gåvan att profetera. Bland annat då. Och profetera handlar ju väldigt mycket om att, om man kollar Gamla Testamentet, om också att profeten hörde Gud. Det är väldigt brett det. Ja, exakt. Men att profetera egentligen, profetisk bön, är att höra, lite som du sa innan, höra Gud och sen kanske då svara på det han säger. Ja. Alltså okej, vad säger du Gud? Och sen, ja jag säger det här. Och så lyder man det och så går man på det. Och så bara inser man, oj, sen blir det en frukt av det man har hört. Och så bara, oj, det händer saker i atmosfären. Mm. Eller det blir bönesvar och sådana saker. Mm. Det ska man säga i korta dagar är profetisk bön. Att man lyssnar in. Det kan vara att man får ett bibelord. Det kan vara att man får en bild eller något annat. Och så lyder man Gud helt enkelt. Mm. Ja, vad är frukten eller skillnaden när jag börjar be profetiskt? För att jag inte har gjort det tidigare. Eller finns det något sånt skillnad ens en gång? Ja, alltså det är ju det gamla vanliga svaret egentligen. Det är ju detta att det handlar om den heliga anden. Mm. Och det handlar om att umgås med den heliga anden som bor i oss. Yes. Och han ger alltså då, han ger tilltal och så vidare eftersom det handlar om en dialog. Bön är alltid en dialog också. Mm. Det är inte bara monolog man står och ber rakt ut i luften någonstans. Mm. Utan bön innehåller alltid en dialog mellan den heliga ande och mig som ber, eller en församling eller vad det nu är för någonting. Va? Och i detta så blir det profetiskt. Mm. Därför att har vi ingen dialog med Herren, ja, då är det definitivt inte profetiskt. Men då är det väl ingen bön heller å andra sidan. Så ser det ju faktiskt ut. Mm. Så det ska jag vilja säga. Definitivt. Mm. Men sen finns det då att vi kan bli ledda av den heliga ande att be in i specifika saker. Mm. Att vi inte bara kör med våra agenda, utan att vi lyssnar in vad den heliga ande leder till och sen ber därefter. Det kan se ut på ganska olika sätt. Absolut. Jag kan ta ett exempel då. Om man till exempel, ibland så kan man komma, men man ska ha ett möte eller en gudstjänst i en lokal. Va? Och då man kommer in där i lokalen, va, så upplever man men det här är ju stängt. Va? Mm. Det finns någonting som är stängt. Det är bara studsar. Man ska bara predika, man ska undervisa eller be, så blir det känns lamt. Då kan det vara att det är magsjuka. Det kan ju vara så. Men om vi tar bort alla fysiska aspekter, så kan det ju bero på
andliga orsaker. Verkligen. Då kan det vara så i lokalen där så finns det religiösa kontrollandar som håller folk i schack. Hur mycket man än ber så hålls folk i schack. Mm. Vad gör man då? Ja, då frågar man här, då frågar man den helige ande, vad är det här? Ja, säger han, det är, i alla fall så gör han sig till mig. Det är religiösa andemakter i den. Alltså. Ja, och då kan man, då tar vi något stycken och ber, och sen binder vi de här religiösa andemakterna. I alla fall över mötet som ska vara. För att Satans rike och Guds rike är hierarkiska. Och därför måste i så fall, om man ska vara en lokal som en kyrka eller ett församlingshem eller vad det är, då måste man också ha med sig de som sitter i styrelsen eller pastorn eller prästen som kan ge medgivande. Då kan man få ut dem här. För gott, inte för bara gott, för mötet. Utan då blir det bara, är inte de med, de har ledig dag eller semester eller vad det är. Ja. Då får man ta det alltså under den tiden. Och då blir det enorm skillnad alltså. Mm. Man märker ju av det också i ett möte om det känns, alltså det, när det känns stängt eller när det känns, och det är inte bara känsligt, men man märker av att nu går vi inför tronen, nu är lovsången lätt, nu finns det liksom tillbedjan i rummet som är på en helt annan nivå. Mm. Det handlar inte bara om det är en rolig sång eller om det är liksom bra musikaliskt, och det handlar inte om det ska vara dåligt. Utan det har ingenting att göra med liksom musikstilen alls. Utan nej. Det man märker i anden när vi kliver in för tronen. Mm. När vi går hela vägen fram till det allra heligaste. Mm. Så vi ska göra frimodigt, säger Bibeln. Vi får gå frimodigt fram. Man märker ju av det. Mm. Om man är lite känslig i anden och lär sig känna in det. Och känna skillnaden mellan mina egna känslor. Om jag har magont eller någonting annat. Visst. Och känna in profetiskt, andligt, vad är det som händer? Mm. Det finns ju fler sätt också. Alltså det, jag tänker när man då märker att nu finns det liksom kontrollandar. Mm. Religiösa andar som binder och trycker ner och lägger ett lock på alltihopa som en blöt filt. Mm. Det är så viktigt att man inte vänder sig i frustration och reagerar med bitterhet eller hat eller agg, och säger, men de är så dåliga, men det är ju den här personen som har den religiösa anden igen, och så börjar jag förkasta människor och sådana här saker, va? Det är så lätt för en del i alla fall att man gör det, och det blir ju inte en sån hemskt god fruktig heller. Det kan man inte påstå. Nej, för att vår kamp är ju inte mot kött, det är inte mot människor, utan det är de här, om det är till exempel lokal. Och sen också proklamera Jesus seger i lokalen. Alltså. No. Att han har verkligen segrat. Han är seger. Alltså där måste vi verkligen älska varandra. För mycket kärlek överskyller synder. Ja. Annars kommer vi bara liksom gräva en bitterhetens grav åt oss alla. Liksom. Mm. Så det när man känner en profet ska märka sånt som är tuffare då. Vänd dig i kärlek. Ja. För det finns segern där. Och sen så ber du inte mot människor. Du hatar inte människor. Du förkastar inte människor. Mm. Utan du går i bön mot de här med andemakterna. Då. Precis. Sen är det ju, när vi har en sån situation, då är det ju liksom, alltså det som du sa, Jesus, korset. Ja. Mm. Och en nyckel om man tar i lovsången, då man är lovsånger och märker att nu är det stelt. Mm. Då går man på och sjunger om korset, om segern, om Jesus. Mm. Det är de lovsånger som har makten att ändra de här sakerna. För det är där som segern ligger. Ja, och det tror jag verkligen är en poäng, det här med att det är ju som vi har sagt med all bön, att det är helig ande som får leda in i bönen, hur man ska gå tillväga, och att all sann bön, det har med helig ande att göra. Mm. Men också då när man upplever det negativa, man upplever låsningar och sånt här. Ibland kanske det är på sin plats att gå in då direkt och bryta det, och om helig ande manar till det. Men många gånger tänker jag att man kan möta det negativa med det positiva, att man istället fokuserar mer på Jesus. Det är en andlig... som du sa precis nu, att få upphöra Jesu namn, tillbe honom, be att Guds rike ska få komma in. För när man ser från den aspekten så löser sig mycket av det andra med. Då kan det andra som var ett problem tidigare som band inte få det utrymmet, utan det blir tvunget att ge vika. Mm. Och det har jag fått uppleva själv när det blir... Och därför är lovsången
eller man säger tillbedjan, för det finns ju olika former av tillbedjan, när vi verkligen upphör Jesus på en plats, det skapar en atmosfär för en helig ande att verka. Amen. Och det blir ljuvligt då till slut. Mm, verkligen. Du har varit med i sammanhang där lovsång och tillbedjan har verkligen förvandlat situationer. Mm. Berätta någonting om det. Ja, det har varit i både kristna sammanhang men också i sammanhangen där, vad ska man säga, på Sweden Rock väldigt mycket så. Och även andra. Där har det ju varit väldigt mycket så när det har varit riktigt tufft och så har man bara suttit och... Nej, men det har varit flera gånger när jag till exempel suttit och varit ett gäng och så bara... Så spelar man och sjunger man så bara, men vad är det med det här? Alltså, det bara känna att det är någon skillnad. Folk kan, människor utanför kyrkan kan känna skillnad mellan närvaro. Jag berättade i förra programmet när jag satt där, de här tjejerna som kom fram. Men jag har varit med flera gånger när man bara sjunger och spelar och sjunger namnet Jesus och talar ut det. Och då händer något i atmosfären. Och speciellt kanske när man är med på mörkare platser, det blir större kontrast. Men många gånger också i den kontext vi är med i bönerummet, så har jag märkt många gånger att när vi börjar proklamera och sjunga ut lovsång profetiskt och börjar sjunga ut sånger, där vi kanske också ibland frågar jag helige ande så här, vilken sång ska jag sjunga ut nu? Och det är så starkt då liksom att det går i ett skeende. Att helige ande bara sjunger ut den här sången nu. Och så bara märker man att det börjar föda saker i bön och folk börjar komma in i bön. Så tillbeden är enormt viktig. Verkligen. Och det gör vi inte för att det känns bra alltid, men för att han är värdig. Och tillbeden förvandlar situationer i det fysiska och i det andliga. Definitivt. I vår församling som jag finns med i, där alla vi ledare, vi står alltid upp och lovsjunger längst fram liksom. Och inte bara, man kan tänka att vi står och hoppar där och prisar Jesus för att de är så annorlunda, det känns alltid så bra för dem. Ja, för det första gör det ju om jag börjar prisa honom, då känns det ju bra. Men sen gör vi det för att nu är det lovsång. Jag lägger bort alla mina känslor, bort med det. Jag ska prisa honom. Och det förvandlar också atmosfären runt omkring oss. Vi tar ett ledarmandat att stå längst fram i tronen och prisa Jesus. Och är man i lovsång då också och märker, som jag sa tidigare, man säger det en gång till, är det kamp i lovsången, då sjunger vi om korset. Då sjunger vi lyfter blicken till tronrummet, bort från det här, men det känns så bra, bort om alla andra sånger som är fantastiska, men det korset där segern finns, och så lyfter vi församlingen i lovsång inför segern, inför tronen. Det är det vi sjunger om, det är för det som förvandlar atmosfären. Sen kan vi sjunga om andra saker efteråt, men det är det som rensar atmosfären från de här religiösa andemakten, om det är nu det vi håller att göra med, eller den här stumheten. Ja. Man kan säga så här, va, för att de är ju ganska utbredda i Sverige, många kyrkolokaler och frikyrkolokaler, de religiösa, så upplever jag det hela tiden. Och då, det är precis som ni säger, det Jesus ska lära ha upplevt, men sen kan man, jag ser ingen motsättning mellan de här sakerna, utan man kan göra både och. Men jag kan ju bara säga min erfarenhet är att det är som A och O. När det är gjort, man börjar lovsång och man binder de här. Alltså det blir en sån frisk atmosfär när en helig ande får frihet att göra saker och ting. Va? Människor, bundenheten bryts va? Mitt i möten. Och mitt uppdrag är ju, när jag märker att det är tufft, att jag lyfter blicken. Jag drar upp min blick mot korset och inte att det är så tufft, sitter ner och bara... Och då håller jag ju med om det. Jag ställer min linje med andemakten om inte jag gör någonting och bara vänder mig om 180 grader ifrån det. Men okej, vi behöver också binda ibland. Ja. Det är rätt effektivt det med i lammets blod. Hur gör vi det, Jan? Ja, det är ju egentligen det. Det måste ju den helige ande uppenbara. Hur identifierar man det? Hur uppenbaras det? Vad gör man? Det finns ju en gåva som heter andebedömningens nådegåva, eller andeurskiljningens nådegåva. Som jag tror är ganska, vad ska jag säga, man har inte värderat den tillräckligt i svensk kristenhet. Men den är nu, jag tror att den är en av dem, den är ju ganska lik den profetiska gåvan på ett sätt. För det måste vara den helige ande som informerar om saker och ting. Va? Jag kan inte sitta i mitt eget förnuft och hitta på en massa saker, för det går inte. Det blir bara fiasko. Utan det är ju någonting som är uppenbar. Man måste ju fråga först.
Det är så med Herren. Mm. Man får fråga. Mm. hur ser det ut här alltså? Hur har vi det här då? Mm. Ja, men då säger han, det här finns det där. Det finns också en andemakt av fördömelse i lokalen. Mm. Så människor känner fördömda när de kommer in här, va? På olika sätt. Ja, men de kommer hit då. Ja, det är en lång historia. Men i alla fall, de kan vara rätt ganska länge. Men då har man det. Jesu namn står över alla andra namn. Mm. Jesus är segraren. Då proklamerar man ju. Vi binder dig, du är religiös andemakt och kontroll här. Mm. Vi bara ber att du måste flytta dig i Jesu Nazarens namn. Och det är Jesus som ska lära. Yes. Och här ska helige ande ha frihet att göra det han vill. Och nu, och vad gör man sen? Då kör man igång lovsången och tillbedjan också till Herren samtidigt. Va? Det är både och man gör samtidigt. Då är man ju flera stycken. Va? Det blir det erfarenhet. Amen. Men nu har vi gått händelsen i förväg lite grann. Jaha. Precis som uppenbarelseboken. Vi vet slutet. Vad som händer i vår värld. Jesus kommer tillbaka, han har all segern, han kommer kicka djävulen. Mm. Halleluja. Men vi tar om andemakt. Du kanske behöver säga någonting kort om vad hela friden är för någonting. Ja, alltså andemakt, man kan ju säga det att... Om fördömelse till exempel. Ja, fördömelse. Finns det sådana? Ja. Hur ser de ut? Hur de ser ut, det vet jag inte. Jag har aldrig sett dem. Men jag vet att de finns. Mm. Och det har varit kanske undervisning som har varit fördömande i lokalen. Va? Mm. Det kan vara alltså en lagiskhet som har förkunnats år efter år, va? Och där människorna har känt sig fördömda. De kommit in under lagträldom och så vidare genom undervisning som har varit där. Och då har de stannat kvar där, för det har blivit en inköpsport för detta. Och de kommer inte från Gud. Mm. Utan de kommer från mörkrets makter. Mm. För att hålla människor i schack och för att människor ska känna att de duger överhuvudtaget inte till någonting. Blir det andemakter då som kommer in den de vägen? De kommer in den och vägen. Och viskar i folks öron. Och man kan säga så här. Det har inte varit på det sättet att meningen var att de skulle komma in. Så var det inte. Det var en god vilja att man predikade på det sättet. Va? Eller undervisade. Idag har vi ju finns ju motsatsen idag. Man kan ha undervisning att allt är okej, och då kommer lättjans andar in istället, va? Så att det finns på ett annat sätt. Men det blir för långt upp dem. Men i alla fall, och det här, men de har ingen rätt att vara när Jesus proklameras. Nej. Och därför måste de måste vika i Jesu namn. Mm. Och det är därför man gör såna här saker. Va? Och varför de kallas religiösa? Ja, det beror på att de bär fromheten som en mask. Mm. Alltså att det här är bra, va? Mm. Och det här, va? Men det är inte bra. För då måste man fråga, i vilken källa kommer det ifrån? Mm. Vilken källa öses du? Och då måste Herren berätta, det här kommer inte från mig. Mm. Källan, frukten. Källan, och det är frukten. Alltså, det man öser ut, det blir också frukt. Mm. Blir det fördömelse som blir frukt, ja, då kan man inte säga att det är en helig andes källa som man öser ut, utan då kommer han. Blir det alltså trons glädje, blir det en frukt som bär, en frukt som ser andra människor som Guds älskade barn, ja, då är det kan man säga. Då kan man ju vara säker på att det kommer från helig ande. Wow. Nu har vi kommit in en hel massa på urskiljning och såna här saker, och andebedömning och att just be mot mörka andemakter helt enkelt. Ja. Och det är jätteviktigt. Mm. Men det finns ju mer i det profetiska när vi ber. Mm. Hur tänker du, Christian? Ja, det som vi pratade om också, i att vi kunde få... Vi kan se hur skiften... Det sker saker, skiften i alltså över... bygder, över platser. Mm. Men sen också skulle jag trycka på också att det kan hända väldigt mycket när vi profetiskt ber för andra människor. Mm. Och det är något som jag känner i mitt liv, att när jag möter människor kanske så får jag kanske profetiska ord eller ord om den människan. Och det personligen älskar jag att lyssna in för andra människor. Du är väldigt bra på det också. Du är väldigt smord i det. Ja, men det är Herren som använder mig i det. Nu uppmuntrar jag dig. Ja, men tack så mycket. Nej, men jag tror det är viktigt också i det också. Ge Jesus äran där också. Yes. För det är så lätt att man går in och så börjar man upphöja sig själv. Jag tror att det är, i det profetiska så har vi pratat skojat lite om att vi ska inte göra oss själva
för viktiga. Vi måste kunna skoja om oss själva lite ibland och sådär. Att man gör bort sig själv. Och det har jag gjort många gånger i det profetiska när jag försöker... Ja, jag gör bort mig ibland. Men det är så värt när en... Jag kan dela en grej som var väldigt stark. Det var en kompis då som... Jag fick ett ord om... bara fick ett namn. Och jag bara, oj. Och så bara säger jag det här namnet. Ett väldigt okänt kvinnonamn. Och det visade sig att den tjejen är den namnet där han har börjat dejta en tjej som heter så. Och jag bara, what? Och samma den här tjejen hade träffat den här killen då och upplevt att här är min blivande man. Och idag är de gifta. Ja. Och det för mig är bara alltså, liksom ett sånt okänt kvinnonamn liksom. Så jag kallar det, ja, men något namn liksom så. Och det var väldigt starkt att jag var oj. Jag fick verkligen höra Gud. Och den här killen gick sen innan det gick igenom en depression. Var väldigt nära att inte leva längre. Det som är så starkt just då är att då hade han det här ordet från Herren. Hur det uppmuntrar honom. Wow. Och jag tror ju mycket att när vi får det profetiska från Herren. Att det är till uppmuntran och uppbyggelse. Och det kan göra sån skillnad i människors liv. Och jag har fått många folk som kom fram. Bara, du fick ett ord till mig för 7 år sedan. Nu har du träffat in. Wow. Och det får mig att aldrig tröttna på att profetera. Halleluja. Lyssna in Gud för människor. Och se hur, förstå verkligen vad Paulus menar då. Varför vi ska söka den gåvan. För det kan verkligen göra att människor kommer in i det som Gud har kallat dem. Verkligen. Så det, men också när vi ber, det är så starkt att be ut det som Herren talar till oss om. Liksom. Att fånga det och sen så dela det profetiskt. I förbön eller inte ens be, men bara be efteråt. Eller bara dela. Det händer någonting. Någonting blir förlöst. Någonting lossnar för folk. Det finns ett allvar också som jag tror vi glömmer. Jag läste en bok om just det här. Och han var väldigt noggrann. När han hade profeterat över någon så... var han väldigt noga med att följa upp också vad som hände. Yes. För ibland kanske vi får profetiska ord. Jag får det här och sen slår det aldrig in. Eller vi kanske profeterar. Och så kanske det inte var ord. Att ta ansvar för både det positiva men också det som inte slår in. Yeah. För det kan bli så att människor går och väntar på ett profetiskt ord. Ja, just det. Och det kan snarare binda dem än att lösa dem. Bara för att den personen är ju alltid så profetisk annars. Och så har man fått ett ord och så... Så därför tror jag det är viktigt att vi är väldigt noggranna med när vi profeterar, lyssnar in Gud. Alltså, men, det här måste du pröva. Sök Gud. Vad säger Bibeln om det här? Vad säger ordet om det? Så att vi lever väldigt mycket öppen hand när vi pratar om det här. För det finns ibland en del som säger, så här säger Herren eller det här är Gud. Och det är väldigt farligt för det är manipulation också. Det är jätteviktigt för mig. Alltså dels att vi alltid ger mandatet till den som tar emot det. Pröva det själv. Du har det i dina händer nu. Det är du som äger det. Pröva det liksom. Men också, alltså, jag har hört många pastorer profetera liksom och lyssna på ett antal sådana här. Och det finns en del som profeterar grejer som inte har hänt. Så här stora världshändelser, de här 4 blodsmånader och såna här saker. Det har ju inte hänt någonting. Nej. I alla fall inte ännu. Nej. Och jag vet inte hur det är med dem, men där har inte hört någonting. Men sen vet andra pastorer som har profeterat saker om händelser, större saker i församlingen eller utanför församlingen. Och så har det inte hänt. Men då har de stått upp efter ett tag när de märker liksom att okej, men det här har inte hänt. Och inför församlingen bett om ursäkt. Okej, jag profeterar det här, det har inte hänt. Jag tar ansvar. Den som tar ansvar för det som inte har hänt har större förtroende hos mig än den som bara profeterar hejvilt och hälften funkar och hälften stämmer inte alls. Så de säger ingenting om det. Vi tar ansvar för det profetiska, för då odlar vi en kultur som kan växa. Där den helige ande kan frodas. Sen kan det vara viktigt också att klara sig att det profetiska är inga domar. Alltså det är skillnad på en dom och det profetiska. Va? Dom, vad är en dom? Ja, alltså, om vi säger så här, Jesus ska komma åter på himlens skyar. Det kan man inte en väl förhandling om. Alltså det kommer att ske när fadern vill. Va? Det kan vi inte sitta och säga, nej det kommer inte, det kommer inte. Profetiska, om jag säger vissa saker till Johan här. Va? Ja, de är ju ingen dom. Det är ju så, om han tar emot det så är det ju si. Gör han inte det så blir det så.
Halleluja. Han kommer att fortsätta att följa Herren med och ta emot det. Va? Det är inte så det fungerar, utan det är en möjlighet. Vi måste bryta som nu faktiskt. Ja, just det. Det är så bra. Men Gud välsigne dig, tack att du varit med. Ses oss nästa vecka igen på att bli uppbyggd och uppmuntrad av det här. Be med Jesus, lyssna in den helige Ande och Gud välsigne dig.